Ja, igår körde jag från Ystad till Hafjäll, någon stoppkörning 80 mil. Och det är idag egentligen min Norgeresa börjar detta året. Jag har sovit gott här i en stuga och ni ser viken här bakom, varit fantastiskt både i morse när jag vaknade 05-tiden och nu. Men nu har jag borstat tänderna och käkat och sådär, så nu börjar egentligen den riktiga resan. Vi får se var vi hamnar.